Ja, velkommen til det ser boinløye styrsta frasøkt ur dysten ur tjupmur ur Klaksvøk til nemlig en landstyrstur i middelen landslinjen tja Førjon og tja Sveis og det er altså 15 landslinjer bæge og etter en søvlig dystur tog i forrøsk og 15 landslinjer hever alt en av vår spalt og en alt tjaua landstyrst og fra som er ut der til jeg bare ur av Reinatrøm og hvem er her vi Rona av Reinatrøm. Rune, det var en spennende dyster i dag, kan man se den? Vi er spenter, vi er spenter. Vi vet ikke hvordan vi skal vante. Vi sørger bare til at henne er kanskje, og vi vet større enn dere, men annars kjenner vi ikke til det så sveislig. Spennende å være, følger vi. Og nå er det tjøsansjoner, bare. Og at det var så tjøsangren tja Sveis, og nå er det at det føreske tjøsangren. Ja, og at det var så den første tjøsangren.
Her et lydt låt inn mot skolen nå, men til å gå forbås og lydt inn til annars, så treffer noe ikke at det var spillet noe helt større. Her fikk det folk som kom igjen, men det kunne være mer, og så de som tatt på Klagsvikene velkommen til Jobmorgon, til Landstist. Og vi kunne begynne ved Lien og Bavon og der. Vi kunne begynne ved Tutsja Sveis. Og til nummer 8, og i malen er din Omaric. Og nummer 3, Steven Lucic. Og nummer 5, Bechar Omaracic. Nummer 6, Robin Wildhaber. Nummer 6, Matteo Martonarana. Nummer 8, Abarin Sam Simsam. Nummer 9, Yannick Gotter. Og nummer 11, Josep Birnik. Og nummer 15, Cameron Prats Barbaran. Nummer 16, Leonantis Sterchioa. Nummer 18, John Vola. Og bunchen for at ikke holdt vi hesa fyr. Og før skal jeg leve Solajus. Og i malen, Bjarste Vitalis Mørsk. Og Regin Goyl Jakobsen, Alexander Jensen, Børge Petersen, Samal Jott, Ache Hense, Suimund Solheim, Kristian Hense, Peter Ove Chatalin Dam, Leivor Fossadel, Guttesen og Otto Petersen. Venjer er tja førjunde det, Hekka Samuelsen og Eli Hense. Rune, som sagt, hva kunne vi vant av kunne av disse noe? Det er vi kjenner ikke det større til, sveisiske alie, men hva er du velnær, listen? Alltså välnar allt går. Det syns inte riktigt att säga att det är akkurat det här som stöjer. Alltså vi har bara spalt emot er klubbfällaren Arena. Så det är faktiskt första för, som du har sagt, att första för att vi spelar mot den landslig. Så det är ögligare inte att vårdera. Jag vet inte akkurat hur vi är i mundläsar. Och som skiljer länen så vet jag att det är helt inte akkurat. Alltså vänjarna är akkurat hur vi ska vanta. Jag vet inte hur det är. Det är ett av våra svaret man säger vid det. Och sen vi får lära akkurat det. Ja, och det är alltså färger som skulle göra bulten upp. Och här brukar jag dömaren igång och färger spela attor. Och Sveis läger faktiskt ett rymligt högt tryst av bara vägen, men vi spelar och kunde chilla gott från trysten. Gott, frisbark. Ja, det är väldigt aggressivt i början, följer röna och kolla runt och svajsar ner er och tattar i månen. Och det är alltså inkast till svajs och i högra borre och terrorkasta utemot i hjörnen. Och här är det följningar tatt i månen och svajs kolla runt. Och som tjejer en pura frugor, men han fyller ut det här backlinne. Och det är alltså inkast till följare. Ja, och ett högt tryst på massia från svajsaren på den här vägen. Ja. Tar färre upp ett rock om Tessas. Men jag har alltid att jag kör inte så där att hålla att värdera än. Men det verkar som åka det att hålla sin tur att spela. Jag har inte haft att vara ganska sin tur att jag hade här. Men det är där om att tåra spela. Tåra blir alltid på bulten. Ja, det är värre att också bo i ett hjörna. Men alltså hjörna till Sveis. Och Sveis sänder näck folk fram. Bulten kommer väl in fyra. Och han sänder Pura och däckar vår men räcker inte bulten. Bulten menar att du är innan du fältet. Men föringar får nästan råda borstor. Och han hoppar in i fälten. Man checkar sig på bulten till Sveis. Kör in i högra bor. Och här är föringar tattare med månen. Och Sveis vinner sig här och ett inkast. Men han sänder Pura och däckar vår i fälten. Alltså föringar däckar sån och ett här vi vill ja. Det är det visst, men han sa också in över utifrån svajsarna. Alla börjar utifrån rundingen och alla hoppar in samman. Att han var nog in över och kanske sån här skulle få bulten. Fokus var det hinna läggarna. Ja, och följer tacka Malspärsjus stort. Och tar bytja upp från Bjarsta Vitalis Mörsk och Malon. Vi missar kanske bulten till en förlatan. Ja, och så inkast till svajs i högra borren. Det här blir kastet av lysbarnen nu, nummer 3. Och för Sveriges vinst är att det är ett inkast.
bollen kommer väl in i boxarna, men här för akkurat världsbär åt Aborstor. Och Sveisar är det nästa bollen. Men en fantastisk tackling av akkurat lagare. Då spelar han ut ur vinstra båre, nummer 8, Charles Weiss. Spelar han till tröjaren. Han dribblar ur vinstra hjörn. Här ständer Börke. Och han tacklar Lars Weiss. Han tillhör ett förrest inkast. Väl tacklar av tvejaren och Börke. Super aggressivitet från föreningen att börja via. Ja. Yeah. Ja, ja, det måste jag. Men du börjar... Vi tar faktiskt kört framför mig innan. Det har kommit väldigt hålligt. Kommer sin långa grupp av Vettlund. Men jag har inte som föreningar som man har säkert vantat att blåsa ett rum till tröst. Jag finns det något när det går. Så börjar jag att ha runt den och börja vi. Ja, alltså först på till Sveis så gör när färgar dig på ett stöv. Och med Jari Olvo till i vinstra båret. Och tar tillaka kött ut i vinstra båret, nummer 8. 23 väl en 4 och här sänder Jönjen och Bjarste kommer ut och hälter bulten hon. Gott här, Börge. Ja, Börge missar bulten i uppspelen hon, annars gott rönt och Sveisar kött en 4. Men här är det en viktig fotor från fimmaren hon tja för en gång regning av Jakobsen. Sveisar vinner sig att inkast höger av Borg ännu en affär och tar spela runt. Nej, nu dömde han hand och alltså frispark till följare. Och det här frispark är väldigt tydligt längt fram och i vinstra borre. Och Sveisar är ner och nästa av bulten hon. Men en viktig tackling av en förring som kommer in fyra här. Ja, gott sätt i jobben här. Ja, som sagt så är detta faktiskt en sövlig distur fyra. Faktiskt förskan fotboll tog jag att det är första för näkran tog jag att förskan och femtalanslig spelar en allt show av dist. Tar av överlökt och i Capricorn i Skottland och i Danmark, men Aldrin lagt en altsavadist och så heter en sövdadist du möter Sveis i Jobmur 13 september 2016. Ja, han gott spela föregången ut i högra borre. Börke spelar gott upp till Petrova. Spelar attor och ja, föregången spelar kille gott löt nu. Ja, ja, vi tar det. Det ser ut som en... Kan jag? Aj. Det ser ut som män är också aggressiv i närdelsen nu, va? Sätta sig i djöknån, det är gott. Jag kan ska dela på lite frysparsk till Sveis. Men alltså, för någon 5 minuter är det lökter och här är det goda takter. Tja, barn och leon vad man säger, men ungen väljer mal chanser är skaptor än. Gott pressa för en gång och nu för nummer 20 och att känns fram i alla pers spelar runt nummer 8. Kjubba mål, men han får point i synet. Och ett frådukt all upp, mamma Sia, för en gång. Nummer 8, Simon Söldheim, så skjuter han. Och i synet, Hasner, han där sa jag nästan inne runt. Ja, det är viktigt att vinna bulten, den längtar vi bulten nu kvarst. Den läggs lite fram till mötet, när man hade känt. Och en alvering, och så var en fri chanser. Han sa bara, det var laget här, ja. Det var när vi han skårade faktiskt. Sveisar bröt köknon, men Bjarste kommer väl ut och skjuter bulten väck. Och Bjarste som alltså är röst nu, och Sejan landslig somalvärje som är vid Körsta gott. Och det är spännande, jag såg inte det. Och hvis jag först landslig ska få OSG och urslidande, så är det, så krävs det att mamma spelar sin faktiskt luftstist, mamma säger. God, kom jag efter det här. Ja, frysparkle förgär och loj myringenon. Men som man ser det här förringar är aggressiva och färre i duellerna och tacklingar. Och det är det som krävs när man spelar landstöst. Det är det att Gärsta är utan att. Så det är super.
så inkast till färger i vänstra båret. Och det tror jag är en Samuel som börjar täcka till. Kastar han väl till Lisbären Jokon. 24, men svajsar i fyrsta bulten och får rota borstor. Oj, hade gått arbetet efter det här. Åttaren. Själv har jag mött henne. Åttaren hade varit väl arbetet här, ja. Men så har jag släppt bläcka i bulten veckan efter det. Kopper och Svajsar visar goda takter i lötene. Nu kör en jodda med nevenbalten och högra båret. Släpper för att bo i näkrar, men tror jag en jockon. Samal vinner balten av mine. Super. Svajsar vinner balten nattor och köra runt. Och se jag kan annars att förskå 15 landslig världlöna kapping för sommar och i Danmark som heter Brøndby Cup och Tavær som har allt sammanlagt är vännerna nöjda vid det urstyckna som är här, men det är kanske en farlig stöva och över skott tjejen skjuter, men föringar blockar fyra och ett inlägg kommer från nummer 8, men föringar spelar sig bort ur pressen super och då vördliga kappingen i Brøndby Cup och säger små att Tavær och en ja, då vunnit några dyster och tappat några dyster, men sammanlagt var det gott inte det är så att vännerna är så. Så det här var en superkapping. Men som sagt, som vänjan skötte Arne Dystin så känner han inte till det hans svenska livet och jag att det är snäck var video upptäcker jag finna om en den dystin eller liitja svajsaron. Så det är faktiskt det man lär er till nästa dyst som vi är höstkvöld i att hörsvöld klockan sejtjan attor. Och ja, för jag vinner ett inkast av mine till högre och högre borre till Börke som kastar och där mina till nummer 8. Ja. Och alltså, för att finna landslinjen som sagt, så är det näkter som har varit av Osäga landslinjen och av året till nummer 8 och sen är Simon Solheim som var vid Osäga landslinjen och i sommar och Malmöveren Bjarst Vitalis Mörsk. Så vi tävlar näkter runt i rösten i linjen, mamma säger. Vi tar föreningar som bröt och dök runt om 11 och Christian Hense, men han vill tackla över det här värdespelande Charles Weiss. Äckliga fräkta Malmö och Charles Weiss som spelar en kila gott för oss här. Ja, man kan se här först då, ett minuter när det låg i. Här var Weiss här väldigt mörd av bulten, men alltså det är inte det som ojmynda dystern till att det är inte värre näkare chanser än runa. Nej. Det är gånger jag lägger igen till Jakon. Fast förrunkar har vägen haft den största chansen här till. Ta vi en show och sälj hem tjejt. Vi såg ju nästa gärna. Ja, nej, jag har alltid det som höll till detta. Gå var loj alltså. Gå över gärna. Ja, välkommen hjärtat av nummer 4, Alexander. Föringar vinner bulten av mine till Tuchärin Tjåkon. Men missan Astor.
Man måste säga att mest ace-under spelaren Charles Weisson, det är nummer 8 som spelar av vinstra kant. Han är väl mest ace-under Charles Weisson, inte sant? Jo, han tog några dribbla. Han tog några dribbla, men det kan gå själv väl äldre alltid John alltid. Men jo, han är ju god takter annars. Jag hade annars att åkara nummer 20 är Ligibaren. Han är ju just helt gott att börja vid. Men av papuren så åtta Schweiz är väl ju en grej favoritter till just nu. Det är big value 8 miljoner i Schweiz och Tolleja nummer 18 och allt jag var styrslistan och tja FIFA. Och vi tvöringar är det lojalt 3000 folk så tar 8 vunnen, men hvis du tvöringar spelar vid hjärsta notterna som det har gjort först och 30 minuterna så kan det ge urslit och det är det som är fantastiskt. Vi först ska landslinjen, det är att hjärsta ligger utan dem. Ja, gott jökumspall all upp till Sveisaron och nummer 11 är en förhandsbursur och välkommen efter av nummer 4 Alexander som vinner och har ett malspärsk. Ja, Sveis är vurska och attacker först om noten här, men då har vi skapat några chanser och så långt som du har skapat chanser så kunde du skora mal, så ja, detta ser fint ut jag får en gång. Inte vad jag är. Vi har spalt ut av Bjärsta i Malmö till nummer 3. Samal, men jag spelar inte på sjur. Jag vill dribbla av Svajsaron och tar spela väl runt. Men du klarar själv att bröda Jöknon som sagt. Men nu är det snö nummer 8 som haft bulten och snäck. Tja Svajsaron, en firmen och bojen, tja honom. Bjärsta med ut. Och att det går kommer ju då målvärjan och Jakob Bjärsta och Jerry Winkler minne och han tar ett check för Nick nummer 22 Schweiz och bollen för ut till Malmspark. Ja, så välkommen ju då Bjärsta. Super. Kostvalt spaltas Svajsaron, men som ofta av oss så kommer Alexander Wiener framgjord tackling och rättar stövande. Ja, så jag blir helt just en dyst nu och ettervaren Christian Hense hälter i en och Svajsara och bulteren och tar på frusbarsk och bulteren blir sett ur kött och igångt. Och Svajsaren byter upp av Nutsjön från Malvärgen och av. Och så jag vet.
Och så gör vi bara in en gera till att bara in redan spela fotboll. Bara spela till gör och snägg upp. Gott arbete. Nu vinner väl bulten. Nu kämpar vi till Jokon Ferial upp till Bryder Jöknon. Spelar han till nummer 8, men ja, vi vinner bulten som en Söjlheim. Spelar han Peter Rova. Han skjuter och bulten är en fyrig text om han om eller upp om. Ja, gott. Vann ju alla uppe av förringen här. Ja, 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 ja. Vi tror inte att vi tar oss den där spet i allt nästan, ja, så. Alltså, alltså det här Leivor Gottesen, han är kvickurerad och tog kärna att han för han höllt kylla gav oss nu. Och vi färre oss nu upp, vi vinner bulten och så kvarar vi ett bojna vägen för mansa steg. Det är gott, lovan takt i. Här vill jag att han tjockt innanför rammen här. Så här var möjligt. Och som du säger av oss så vissa föreningar gospel och det är som är viktigt att man är då att hämta inkro landslinjen. Det är det man lär upp till alla landslinjer att spela fotboll och inte gippa fotboll. Absolut. Det är så att det här står fruktnare av nu och alla landslinjer som kan man sucha. Han kör under flera spel åtta landa men det visste som om att så kan man inte spela bult. Alltså, förr var det ju gippa renna. Ta nu grann det jobbar vi när vi är här. Ja, nu svär här själv. Ta var det morra. Kick and rush. Men nu är det bara att spela sig fram chanserna och vara vi och vara bara bulten och det har satt oss ner på en faktiskt att det här kommer kanske bli en upplåst till dessa trenchen här att det kommer bättre att spela hoppult, ja. Det har skjått inte bara så hopplösta bultar fram, du har sagt lite bulten är ju så in här på en tjärn för den hade ut här, men alltså idén är god. Det ser inte ut till dörr, helt säkert. Ja, alltså inkast till Sveis och i högra hjärnaflatsen att täcka kött och malar in i bulten. Han vill pressa här, nu kan jag komma in och spela den förnuftiga frasar till trojärn till Sveis. Spelar han vågar gjorde vinstra både. Åtaren som sagt av vår spelar bulten väl frasar. Vi har brukslag för fryspärsje till Sveis och till Eren. En farlig stöva. Men det ser ut att Sveis har inte rönt att täcka länk eller inlägg på hans fryspärsje. Jag har alltid känt att Sveis har suttit så mycket större ut än förringen att göra, eller? Nej, inte nu. Det gick väl. Helt där började vi ganska, men det var ganska bra målmärren som jag hade. Nej, men nu är det lite åttaren, Simpas i Vam. Visst, jag vill ta det. Fräs spelare. Nu färdigt. Ja, till lugga vi ju nästan till förrän. Nu är Kimmer Tuchar och Jokun Jöknun och Atje Hense Purok Rymer och Malman och nu höger så jag. Men han vill tackla vår, men han vinner bulten attor. Och här missar han bulten. Ja, gott Jöknun brått, men kött och välron i attor. Och Sveisar och Sveisar är färdig. Vins hinner med och Malman som är ut Bjärste och han färdig i bulten. Men förrän kan vinna bulten och få ett inkast. Ja, men alltså föreningar får gå chanser. Ja, jag åter här vinner bulten längt upp i vallarna. Det här tjuvar på till bara vägen. Bara hemlöst att han stretchar in fyra världsbarn här, så han åter till vallarna. Och så gör det åter åtta här ner. Han är nöjd i dribbläggas ner. Simpas i Vam. Ja, och han vinner alltså ett frysbar. Ska vi in en farligare stöv om. Men här såg vi då som till att tar här ganska mån fysiskt. Tar flytta bara Akan till John Jokon. Då han kommer fri med valen. Jag ser inte ut att han har tagit det för spörs. Nej, det gör det nämligen inte, men nu kommer han inte och svejsar hon. Och det är en farlig stöva, han kan köpa mål, han kan nu köpa in fyra. Det var spännande, jag suttit kvart hos ner dår till. Och till hans nummer 18, Johan Vola, och vi ska tacka det för spörs. Och det kommer er. Och gav för spörs, men därför dikst vi sunnar av. Ja, så jag går frusbars, men därför vi synar av. Och vi tackar oss av lött och nu. Vi tar vissa pauser här, så det är viktigt att tacka pauser i mittlen. Och vi tackar stått ut från Malsparsen och kvar runt det rätt i vägen och vi Malmannen. Nej, det är man ser så lögarna, vi som har hickat efter kvar lignet att spela vi och i Schweiz, alltså
Jag känner sig lina, det är li som är det bästa hållningen i Sverige, som jag anser vet, och Young Boys, Basel, St. Gallen. Det är helt säkert näkare städer som ganska färs utgörs andra efter. Jo, jag kan bli farligt, nu känner jag att Sverige spelar Bölten och Ratsan, men här spyrst inte bort ur ord. Och förrän jag vinner sig efter ut. Malspark, alltså, det mesta spelet är värre av första halvan, alltså, det är inte värre. Förra gången finns en ägg mötal upp, men det mest etablerade jag spelet är värre av första halvan är inte vågare. Jo, Sverige har mer bulten, men alltså, det är vitt som är färdigare. Det är samma som tendenserna är ofta i förbulten nu och döven, och snitt lite EM, alltså. Man pjörs inte nödvändigtvis alltid ha bulten för att bli färdig. Man ska vara effektiv att ta man i bulten, ja. Det hade nästan en förenkan modger. Vi får angå det spelat linjer som så. Vi kunde röra vid i distansvarna, men vi får inte att häva förslå 5% av spel. Vi skulle räkna över effektivt av tävbulten. Och det är lika funt alltid här till. Mm. Och då är det här arbetet som är nästan alldeles lyslin. Att finna distan. Ja, helt säkert. Och alldeles skulle presentera. Vi har språk för luxusspelaren. Det är inte att köra förenkan. Vi må alldeles arbeta krotast. Och det här var förringar just inte vågare. Men Sveisar här var bulten av mina. Tjejaren kör Sveis. Spelar bulten upp men missar bulten. Sveisar bröt jökna och ökra bormen. Välkommen jätter av Edelvaren och Christian Hense. Förringar spelar runt i rättare till nummer 5. Regin spelar efter till Bjärsta och Imalnon. Spelar han järntexar av Lötton och hickar upp kan han ska spela. Och spelar innan mina välspaltar Bjärsta. Och här är vi lugga och vi missar bulten. Till sexaren som missar bulten. Men välkommen Jator av Lisebergen och Tjockholm. Och vi missar en annan fjärde runda. Och färdar i mödalopp. Pura från nummer 8, han kör ut ur. Och han fyr, och man fyr i Malle. Men jag sa när bultar här, vi kör då att missa. Absolut, passar på att vi missar bulten på 2-6-an. Det här är man alltså, vi kör till internationella förbult. Får en grästandard ser det väl i varje stöv och alltså Sveisarna är röjnångt över länge bulten, men här är det alltid åker där varje spelare som standa fyra och köra bulten väx och ett super till förra gången. Sveisar skapar faktiskt inte, eller vad gör det? Men tar röjna bygg upp från femaren under vinstra borren och tar ja, då köra bulten runt, men det är inte farligt att köra bulten runt där rätt till han kunde gå och släppa. Ja, härifrån det skjutsmål. Nej, det är rätt läge. Kjallt om tar spela, inga nu. Gott spel till tajmen åter. Åter är det åttaren som är vi. Dribblaren. Ja, det är nämligen åttaren som tar få mest borsurur, men han missar bulten nu. Han fär egentligen snäck borsurur av Lugavall. Han så tjänar han att jäta frysbarns här. Han är inte effektiv, men han dör alltså. Han har provat sparskan bult för det, alltså. Men Börke är tvärgaren av förska landslinjen. Han är krotstärskor och... Och han vinner nästan närdast när du möter Oftarnon och vinner sig ett frysbarsk. Och det är alltså nummer 1, Bjärste Vitalis Mörsk som för att tacka till han. Och det är för något att komma längt in i halvan att köra Sveisarund, det är Jimmy Rehr. Väl in, gott spalt. Och Tudjan Jokon Arce Hensi vinner bulten av mine och spelar han väl till nummer 9. Och han är pura för mamman. Och Malmaren kommer väl ut med en färgkörliga fätra bulten hon. Och han är en skåthurre som det säger. Och ja, att det var en god chans. Men förrän kan jag värvade bulten och halvun tjas vajs. Och en god bulten från Börke Ivor till Edelvaren tjas förringen. Christian Hensen som bjöver av och möter Sveisarund och vinner sig här ett inkast. Ja, men så bara för det spel är att... Här börjar vi här. Ja, ja, det lyckas vi nästan, alltså flöjde för det, alltså. Det är den fjärde stövan, aldrig vill komma väl på, alltså. Det är faktiskt lovande takter, alltså, det kan man säga.
Ja, og så gjør vi det på et inga spørsmål, men som alltid, altså, vi er nøyde vi fyrer alle egentlig å gjøre føringer hvis jeg gjør takter, som sagt, og Sveis har ikke bjør på enn. Men det er noe som bygger opp at du er venstre minnen fra til trojeren til Sveis har hun, spiller inn av mine, vi har spalt, men går ikke om nere børka, og nå kommer nummer 8 til Sveis, at du er venstre på det, og fyreren til føringen, skumper han, og Sveis får et frysparsk. Ja, det er bra det mest å jøkne under vinstre suyo, mamma sier. Det er jo skapt nek å jøkne høyre suyo, men det er sånn åttaren som faktisk skapar alle farlige støvner, Charles Weiss, mamma sier. Men altså, frysparktis Weiss er en farligere støv, og det er nummer 6 som fyrir dekka til, Robin Wildhammer. Det er en farlig støv, men vi får så tjekke at hender det. Bulten kommer flatt inn fire, og her er det forhengen første av Bulten, Sveis vinner Nattor, dette er frem til sekseren. Og så er fantastisk mål av sekseren om Tja Sveis, vi tar frysparsje, Robin Wildhaber, som skjøter Bulten opp i krysset, og Malmøren kommer forhengen, Bjerste Heie, omgang, livende chanslatter, men og godt skått av Sveisaren som setter Bulten i målet. Ja. Tyvärr. Att alltså utlägga en ny frysback här. Han tänker att stottan innan främre stång. Men förrän kan läsa det och få bulten ut från. Och så är det Atturis ner som tar frysbacken som tar första retorerna. Inte så en upp här men. Men nej. Bulten sitter väl. Mamma har först kört när jag vet här. Men ganska synd att få lätta det när jag släpper att sända läser att utlägga skått här. Ja. Och till förrän som jag var bulten av min så in min sola. Men så vill jag gå och tack till er och förrän jag spelar väl runt i rättre. Ja, så vinner Sveisar ett inkast, men jag aldrig som en sällan med vi ser det. Jag som driver fyra och lite tja förrigon in jag mine. Bulten kastar in jag mine till en manutja mine och tar och spelar runt. Och där är det sex här som spelar väl till nummer 8 och chippar ändå på med att han kör pura frugor. Och här är 2-0 till Sveis. Her djupmur i Klagsvøk, vel spalt av sexarenon, Charles Weiss, Robin Wildhaber, og nummer 11 skårer Josip Brinnick. Altså, en god bulter fra Sveis, sexarenon, til nummer 11. Og det er ikke som Bjerste Vitale Smørskon, det gjør vi hatt av. Men altså, støvann er 2-0 til Sveis, og da får jeg två äckliga skottmål innan 2 minuter man säger. Ja. Det man säger för ofta jag för ju inte att ta Karlsson börjar rappa så kort ordentligt. Vem hade klarat att lyfta det att nu alltså. Att jag hade det uppe på i förlåt. Alltså vi där var bättre än det. Alltså det faktiskt egentligen det enda som jag har haft på en chans och skulle vara spalt här så ungefär. Börke 2-1 med bulten och spelar han till Petrova som jag minns bulten men väl kämpa efter förrän kan vi natta bulten till Lisberg och hon så spelar häcknes till Petrova väl väntar på honom och Sveisare vinner bulten men efter redan vid 6-1 Jokon Otter Petersen vinner bulten och vi drönar att bygga upp för att värja nya och spelar om till att det kylar gott
Nu är det trojaren Samal som räcker fram vi. Följer gott av honom och spelar han ut till nummer 11. Christian Hense och vinner balten. Men Sveis är den första balten och till den bara dagen balten. Och för en kan vinna sig ett inkast. Ser det gott av Christian Hense. Och till trojaren Jakob Samal som ska kasta ett inkast. Och det kommer stått till nummer 11 Christian Hense. Och för en kan röna brödjöken och vinstra båret. Och här är Rengstöva. Men alltså gav att tack till chauffören går nu lötne. Och till Malmaren tja Sveis vi ska täcka till. Ett en Omarikak. Och så är det. Han blir alla män föra fram. Så jag ska köra bulten längt fram. Välkommen upp av Samal Jär och Jeff Svarsson och ett inkast. Och det här betyder inte kött. Men att det är Samal som har först röten och om att det är Samal. Men Svarsson vinner bulten av mine. Och välkommen in av Simon Sölheim. Så vinner jag så här duellerna. Super. Nu bröt av Svarsson och jökten och vinstra båret. Och gott tackla av Peter Rova som vinner bulten. Men tack och blöd för att ni kan gå att jag missar en attor. Och trojaren hever bulten. Och spelar den runt. Ja, och förringar vinner så här ett inkast. Åttaren Jakob Sumins Höldheim sprutar Jakob och spannar väl ut till ädelvärden Christian och han skjuter men han kommer bort av malmannen Edin Omaracik. Och tar läggas av Lötton och spelar stått ut. Och han räcker in av halvorna och spelar till sexaren Robin Wildhaber ut av vinstra bor och tar spela väl in i mine Sveisarner. Ja, de har lagt 1 minut att rätt. Och det är alltså 2-0 till Schweiz. Nu 1 minut är efter. Gott kom in av Börka. Och vi får skott bulten väck. Men det kommer att rädda Jakon och att rädda Isparen som bär bulten. Och häckningsliga spalta och Aka Hensa. Som Simon Sölum är för bulten. Och vinner den nästa nattor. Men Aka Hensa Taimon John Vola för spaltan ut. Och i högra bor. Så spelar väl in Aminan till Nujaren, Yannick Cutter. Och en farlig tackling av Christian Hense, må man säga. Men det är det som ska till, alltså. Här står bara jag och nekva tacklingar. Det ska till chauffören gång. Man kanske inte får bort en stövån, alltså. Nej, det är det som är. Man passar på att göra det rött en stövån. Det är så att 8-0 mål är att det är värda frysbark som är tatt på 16 meter så får det till mål, ja. Så inte bort, men frysbark var att han kunde ganska finna ut kors då, men... Och jag kommer då så, och det här blir skott på mål, men bulten för längt upp om. Och det är alltså Hållager och i Tjupmur i Klagsvöjk, och stövan är 2-0 till Sveis, och Rune, hvis vi stått, tacka samman om, vad kan man säga om fyra lag? Nej, jag halter faktiskt inte att Sveisern har varit två mål bättre än något. Så det har varit till faktiskt att hållt gott ut till tojer. Och tar jag skåret på faktiskt sina båda chanser som de har haft. Han lyckat han ögonen som sträckte för längt och gör annat än för att bo i mamman in. Men annars är det vi som har varit färdiga. Alltså. Jag halter att några män kunde färda vi uppröstade pann och till Hållöjk. Och ganska just det är något ting. Och röna räcka målet av det slåta. Annars är vi väl vid distan. Spännande att sluta. Ja, vi tar en Lutland steg här och alla i 8-20 minuter och så verar vi dator vid 17-hållaget här i Djokmorgon. Alltså 2-0 till Kaui. Nu finns jag lager er av.